Vårt främsta syfte med att börja blogga med eleverna var att höja måluppfyllelsen. Vi önskar att eleverna skulle bli mer motiverade att göra så bra arbeten som möjligt och även vilja förbättra sina arbeten. Vi valde verktyget blogger när vi skulle börja jobba med våra bloggar. Det är lättanvänt, det är ingen reklam och eleverna kunde använda sina Google-inloggningar. Vi skapade först och främst en egen blogg till arbetslaget, hus 3. Startsida där det finns planering, information, tips på länkar. Men även direktlänkar till elevernas egna sidor. Tanken är alltså att de ska inte behöva komma ihåg en massa konstiga adresser för att ta sig vidare till sina egna och kompisarnas bloggar. Tror ni att det gör någon skillnad för ert skolarbete att ni jobbar med bloggar? Ja, det gör det. Alltså, man blir mer noggrann utöver, även det man inte publicerar på bloggen blir man nog mer noggrann. Ja, då blir det så att automatiskt är det ett annat arbete som man jobbar med blir också mer noggrant, att det kommer liksom bara sig själv. Jag tycker det är väldigt bra liksom att föräldrar och vänner och sånt kan gå in och bara läsa liksom, och man kan kolla andras bloggar. Arbeten för att tänka, till exempel, Rebecka skrev jättebra novell. Så kanske jag ska tänka på att skriva nästa gång jag skriver också. Då får man inspiration i sitt eget arbete och får idéer i att skriva. Kul. Så kanske jag ska tänka på att skriva nästa gång jag skriver också. Då får man inspiration i sitt eget arbete och får idéer i att skriva. Vi har kommit fram till att det är viktigt att ge eleverna tid. Tid till att ge respons, att läsa varandras bloggar, surfa runt och skaffa inspiration inför sitt eget kommande arbete. Vi har sett att bloggen är ett väldigt bra forum att ge respons. Både för lärare att ge respons på elever och för elever att ge respons på varandra. Det ökar tillgängligheten med föräldrarna. Det är lätt för föräldrarna att gå in och ta del av vad deras barn egentligen gör i skolan. Om ni ska ge råd till någon annan som ska börja blogga, vad skulle det vara för någonting? Alltså när du startar bloggen så är det rätt bra liksom att ha lärare som uppmuntrar att du bloggar. Eller någon som redan bloggar som kan hjälpa dig att visa så att du förstår allting. Och se till att bloggen är läslig, inte bara för dig. Alltså att du strukturerar upp den så att man kan läsa det. Och både du ska vara nöjd också, men liksom, så att den är läslig av andra. Sen så är det kul att du lägger ut bilder och sånt, men över det inte. Nej, då kan det bli lite mycket och så har du inget innehåll. Ja, men så att någon gång emellan så man förstår vad det är vi gör och vet vem du är. Och kolla stavningarna. Ja, det är inte kul att lägga ut något felstavat och få en anonym person som påpekar det. Rebecka och Nathalie tipsar oss om att det är bra med lärare som uppmuntrar och hjälper till. Bloggen ska vara lättläst och strukturerad, inte för mycket bilder, var noga med stavning och glöm inte att uppdatera ofta.